finns det en streetyta som är nog den största ytan. Jättestor med massvis med roliga saker. Sen finns det en väldigt liten ramp som är bra att träna. Till exempel att droppa ner för om man är ovan eller bara lära sig åka. Lite miniramp där borta så man kan göra transfers in och ut om man är duktig. Om man fortsätter lite längre in så finns det även en ganska stor träramp där man kan köra åtminstone två stycken samtidigt. Med en lite högre kant man kan droppa och en lite lägre. Det finns två pooler. En som är min favoritpool, Blue Lagoon. Och den är jättekul, det är alltid musik där och jättekul. Sen finns det ännu en pool som är en träpool lite längre bort. Här har vi Nordpoolen som är vår andra bowl som vi fick ner från Stockholm 2012. Väldigt snabb, god grej. Här har vi vår kära vertbowl med fyra corners och dödshålet. Sen så finns det en bauta mega ramp som jag nästan aldrig kör i för att jag vågar inte droppa i den.